Stämmer det här att de här två uppgifterna har samma svar? Motivera. Lös ekvationen x i kvadrat lika med 64. Så om jag löser a här så får jag x i kvadrat lika med 64. När jag löser den här ekvationen så får jag att x är lika med plus eller minus kvadratroten ur 64. Så den första lösningen blir då minus kvadratroten i 64, det är 8, så minus 8. Och den andra lösningen, den är 8. Och i det andra fallet, bestäm roten ur 64, eller kvadratroten ur 64. Så är det 8. Så svaret är nej, jag har inte samma värde här. Så ekvationen, jag kan skriva svar här. Ekvationen A har två lösningar. En positiv och en negativ. Men B har endast en lösning och det är då plus 8 här. Så svaret är nej. De har inte samma svar.